Hej. Jag tänkte att vi skulle ta och jobba lite med gammal fäbodsalm av Oskar Lindberg. Det är en sån där nästan onödigt vacker melodi. Jag spelar den i D-moll och jag har D-bas. Min E-sträng är nedstämd till D. Jag spelar den en gång så att du får höra min tolkning av den. För det här är ju en låt som det finns massor med olika versioner på. Det här är vad jag tycker att man kan göra på en sån här enkel gitarr bara. Någonting sånt kan man göra med en vanlig gitarr. Då ska vi gå och titta på lite detaljer då. Det börjar ju med ett slags litet intro. Och det är alltså ett A7 D-moll. Och jag ligger kvar i D-moll-klangen genom att lägga till lös D-sträng. Alltså A7-D-moll. Här tar jag alltså tonen F där. Vanliga D-moll är ju så med tonen F där. Men jag flyttar den dit. Och jag ligger kvar i D-moll genom att lägga lös D-sträng. A. G-moll. A.
ton som säger om det är moll eller dur, utan det är ett rockackord faktiskt. A5. Så där har vi introt. A. Och så A7. Och D-moll. Här är det frestande att lägga ett F. Men det gör jag inte. Jag låter D-mollet vara kvar som klang. A. G-moll. A. Och sen börjar själva melodin. Och då lägger jag upp det i femte läget. Eller sjätte läget till och med. Och ett bass till A, D, G, C. A7 till D-moll. D-dur. D-dur, G-moll. Och så kommer dess samma sak till. Och sen introt blir ett outro. Jag gör en grej här, en liten teknisk grej för att slippa stränggnissel. Nej, vad har vi där då? Och där har vi också en liten finess. Alltså, jag tar ett D-dur-ackord så där. Det där som brukar ta där i ett liksom det vanliga D-dur-ackordet, så flyttar den där tonen fis till det, och då får jag alltså ett D-dur-klang så. C. Det är alltså ett D7. Här jobbar jag med pekfingret och så. Och så det där som jag tänkte på här. När du har tagit den tonen
uteplats. För att slippa sträng gnissel. Eller något sånt där glissando. Nu har jag gamla strängar så det är inte så mycket gnissel på dem här. Du har tillräckligt med verktyg för att göra din version av den här nu. Okej. Då spelar jag den en gång till. Slut för idag. Tack för idag. Vi ses. Vi råkas. Hej då.